Ibland när man ska välja mönster så kan det vara lite svårt att veta vilket mönster som passar bäst. För ibland kan det ju vara lite mörkare och andra gånger är det lite ljusare. Då är det en grej som ni ska veta. Att mörka partier kommer att förminska. Medan ljusa partier kommer att förstora. Så tar man den här blusen som exempel så visar den ganska tydligt. Den kommer, det här mörka partiet här kommer att förminskas. Och det här lite ljusare partiet här, det kommer att förstoras. Så att här vet man till exempel att magen kommer att försvinna. Fokus kommer att hamna på bysten.